Ik sta op aan. De bergstijd, maar 9000 aan. Dus meneer Mieke Olsson. Van zijn bok met hem. Zorg mij op. Is het shoppas? Rood van shoppas. Jajamän. Stort med 29 ledning. Adolf shoppas. Är det Jonas Nilsson efter? Jajamän. Stort med 21. Jonas Nilsson var med. 53. Jari Jansson. Tredje. Han vill lämpa efter. 39 på fjärde. 26. Mikael Olsson femte. Och 49. Hans Nilsson på sjätte. Sen har vi 59, Lennart Bergstedt. 26, det är Micke Olsson. 49, Hans Nilsson. Jag sticker 21, Jonas Nilsson är på andra tidsspåret. Kommer han behålla sin annan plats? Det blir trång, nej. Det gör han. Hör Lennart Bergstedt. Det är Jönsson också utan tidsspåret. Fjärdplatsen. Femte har vi 26, Mikael Olsson. 49, Hans Nilsson. Med betryggande ledning. Starten med 29, Adolf Schoppas. Startar 21, Jonas Nilsson. 39, Lennart Bergstedt. 53, Jerry Jönsson. 26, Mikael Olsson. Och 49, Hans Nilsson. Det är shoppas innan tidsspåret. Och det är ingen som är. Åsager kommer ut som först. Nej. Jonas Nilsson på andra. Då sticker Lennart in på tidsspåret. Vilken stor bilen för annan tidsspåret. Aj, aj, aj. Då är Jerry Jönsson på tredje. Nick Olsson på fjärde. Och Nick på femte. Lennart bilen tvärdog jag på TV. En stor poäng till Adolf Schoppas. 5 poäng, Jonas Nilsson. Så vi har 4 poäng. 3 poäng till 26, Micke Olsson. 3 poäng till 49.